Hej, Anders här. Alla pratar ju om det här med artificiell intelligens och AI, och ChatGTP introducerades i november 2022, alltså förra året. Men sedan dess har det ju dykt upp dels Microsoft Bing, och nu alldeles nyligt har Google Bard blivit tillgänglig i Sverige. Och i den här filmen tänkte jag testa de här tre modellerna mot varandra. ChatGTP, Google Bard och Microsoft Bing, med två utmanande uppgifter. Och vad ni kommer att se är att ingen av de här modellerna klarar uppgiften helt galant, men ganska nära. Men kom ihåg att där de här modellerna inte klarar idag kommer de med största sannolikhet kunna klara av imorgon. Så det är viktigt att lära sig hur de fungerar. Låter det intressant? Häng med på den här filmen. Okej, jag börjar med GPT och jag använder GPT-4, så plustjänsten som kostar $20 i månaden är ju inte direkt någon stor skillnad. GPT-4 är ju lite snabbare och kan väl gå lite djupare i sina svar. Men jag börjar med första frågan som säger: skriv en limerick som handlar om en person som bor i Gränna. En person i Gränna, så söt i sin trädgård, alltid flitigt röt, med polkagrisar i famnen och med ett vänligt namnen. Hennes glädje var alltid komplett. Ja, rimmet funkar ju inte, men det var ovanligt bra ändå. I en limerick ska ju också sista ordet rimma på de där två första bland annat. Och sen ska det vara lite roligt också. Ja, ganska bra, men inte helt. Nästa fråga är då: hur många nya bilar såldes förra året i Sverige, och vilka var de 5 mest sålda bilmodellerna? Det här är ju någonting som ChatGTP sällan klarar av. Man får svaret att jag inte kan ge aktuell information. Så ChatGTP funkar ju inte för att hämta sån här statistik och data. Vad ChatGTP är bra på, det är att skriva texter och skriva formuleringar och sådana saker. Men sån här data funkar inte. Men då går vi till Google Bard som numera också går att använda i Sverige. Det ser ut så här, man måste ha ett Google-konto och så. Om man anger en prompt, funkar på samma sätt som ChatGTP kan man säga. Jag börjar med att se vilken typ av limerick som Google Bard kan skriva. Det var en gång en person som bodde i Gränna som åt så mycket polkagrisar att han blev helt galen. Han sprang genom staden och skrek och skrattade, och alla blev rädda för honom. Det var så dåligt så det var så här roligt. Det var definitivt inte en limerick. Ja, här var ju ChatGTP betydligt närmare, om ändå inte så nära. Men vi testar lite bilförsäljningsstatistik istället. Hur många nya bilar såldes förra året, och vilka var de 5 mest sålda bilmodellerna? Ja, det lyckas Bard hitta. 2002 såldes det mest sålda. Och när man är i Google Bard och har hittat någon sån här träff, då kan man också klicka på googla det. Och sen kan man också googla på den här informationen. Men jag kan också fråga Bard: vilken är din källa för denna information? Vad man alltid behöver vara på sin vakt när det gäller sån här data, det är ju att chattbottar tenderar ibland att hallucinera och bara hitta på någonting som låter rimligt eller som bara passar in på något konstigt sätt. Så man får ju aldrig ta såna här siffror som 100% säkra. Och är det viktigt så måste man naturligtvis dubbelchecka också. Och en smart sak i Bard också, det är att man kan då göra så här. Först säger jag åt Bard att kan du göra en tabell av denna data och lägg övriga bilmodeller som en sista rad, och sen klicka på skicka. Och då kan man få den information man har som en tabell så här. Och här kan man till och med också direkt klicka på exportera till kalkylark. Så om jag gör det, klicka på exportera till kalkylark, då skapas då ett kalkylark, inte Excel utan Google Sheets, och klickar jag på öppna kalkylark här nere, så får jag det i ett sånt här kalkylblad. Och jag som då tycker Excel är mycket trevligare kan jag alltid från Google Sheets välja arkiv och ladda ner som Excel här. Och då dyker det upp ett litet Excel-ark som jag kan öppna nere.
Och där har jag min data som jag har hittat med hjälp av Google Bard i ett Excel-ark, och jag kan göra någon snygg analys av det eller diagram och så vidare. Men då testar vi Microsoft Bing, och då är man inne på Bing, och för att använda Microsoft Bing så behöver man nog ha webbläsaren Microsoft Edge, tror jag. När jag är inne här så klickar jag på chatt. Så här ser då Microsoft Bing ut, och den använder ju ChatGTP, ska säga, motorn bakom sig, men kombinerar det med sökningar och så vidare. Här kan ni också se att när man skriver någonting så kan man välja en conversation style. Och frågar jag Bing då vad är skillnaden mellan de här conversation style, om jag rekommenderar de olika stilarna. Balance är en blandning av kreativitet och precision, bra för allmänna frågor och konversationer. Kreativ, det är om du vill ha genererat mer kreativt innehåll, dikter, berättelser och bilder. Och precise fokuserar på precisa och detaljerade svar. Okej, men då ska vi utmana det. Först vill jag att Bing ska göra en limerick. Då väljer jag naturligtvis det more creative. Då blir det en annan färg också. Skriv en limerick om en person som bor i Gränna. Nu satsar Bing på sin kreativa sida. En person som bodde i Gränna var väldigt förtjust i polkagrisen. Åt dem till frukost och lunch och även till middag och brunch. Tills han fick ont i magen och visar. Ja, visar rimmar på grisen, men den här var också riktigt dålig faktiskt. ChatGTP vann den här, trots att Bing fick använde ChatGTP-motorn och var den kreativa sidan. Okej, men jag väljer ett nytt topic och väljer då more precise, för nu vill jag ha försäljningsstatistik. Så, då frågar vi då Bing hur många bilar såldes förra året i Sverige och vilka var de 5 mest sålda modellerna. Och då använder ju Bing sin sökmotor. Och svaret jag får att under 22 registreras 288 000 bilar. Det mesta, ja, ska vi se. Här kan vi ju ställa svaret som Bing gav bredvid svaret som jag fick från Google Bard. Och här kan vi då jämföra svaret från Bing å ena sidan och Bard å andra sidan. Och enligt Bing så såldes det till exempel 14 252 stycken Volvo XC40. Det finns också länkar under till olika sidor. Enligt Bard så såldes det 53 084 Volvo XC40. Uppenbart är de inte helt överens. Och en viktig lärdom från den här jämförelsen är: ta aldrig det du får ut från en sån här AI-modell för givet att det är sant. De kan hitta på, de kanske blandar ihop i det här fallet nya och alla bilar och så vidare. Så gör alltid en ordentlig bakgrundsresearch efter, och framför allt om du ska publicera en rapport eller skriva en uppsats och sådär. Använd inte det här Bing eller Bard för att producera, så att säga, statistik. Det kan vara en stöd för att formulera text eller komma på vad man vill ha, vad en rapport ska ha för rubrik eller sammanfatta någonting. Jag hoppas att den här jämförelsen ger er lite mer kött på benen i hur de här olika modellerna ser ut. Vill ni se fler sådana här filmer så prenumerera på min kanal eller klicka på några av mina rekommendationer här bredvid. Tack för att ni har tittat. Hej för mig.